Idag vi finns på Ålkulturen i Eskilstuna. Vi ska träffa ägare till verksamhet och ställa några frågor. Hej Anders. Hejsan, välkommen hit. Tack. Kan du vara snäll och berätta om historia? Hur har ni börjat och idéer bakom den hela verksamheten? Vi som startade Eskilstuna Ölkultur är gamla hembryggare. Vi bryggde öl hemma i våra källare och bjöd våra kompisar på. Och sen så någon gång 2003 så sa vi att vi skulle bilda en pub där medlemmar kunde komma och dricka god öl. Så vi startade en medlemspub hösten 2003 och i en liten lokal i en annan del av Eskilstuna. Och så växte den där föreningen och blev fler och fler medlemmar och till slut var vi tvungna att byta lokal. Och då kom vi sommaren 2008 så flyttade vi in i den här lokalen, det här fantastiska huset i centrala Eskilstuna. Och på hösten så kom bryggverket, så då kunde vi också börja brygga öl i vårt eget bryggverk som står här. Och så har vi utvecklat den här verksamheten steg för steg, föreningen har vuxit och i höstas så tog vi ett stort steg framåt genom att vi byggde ett restaurangkök. Och öppnade upp så att nu är alla välkomna hit. Tidigare var man tvungen att vara medlem i en förening, men nu är alla välkomna att besöka Eskilstuna Ölkultur. Vi har öppet varje fredag och lördag. Hur många medlemmar har ni idag? Vi är ungefär 2000 medlemmar. Alla är välkomna, men medlemmar har lite rabatter på ölen de köper. Så att när de flesta förstår hur det fungerar här så blir de medlemmar. Du berättar om att ni har vuxit. Samarbetar ni idag med några liknande verksamhet utomlands? Vi har en del internationella samarbeten. Vi importerar en del öl från Belgien och Spanien och på sikt även USA. Vi gör samarbetsbryggningar med bryggerier i andra länder där vi träffas och brygger en öl tillsammans. Vi gjorde ett samarbete med ett spanskt bryggeri i höstas och kommer göra ett nytt samarbete även i höst. Och det är kul för bryggare att träffas och umgås mellan landsgränserna, så att det är något vi jobbar med. Spännande. Du berättar mycket om mikrobryggeri, men ni har också andra verksamhet parallellt till mikrobryggeri. Kan du berätta lite om det? Ja, till att börja med så är vi ju pub och restaurang. Så att vi har byggt ett restaurangkök och har bryggeripub ett par kvällar i veckan och tittar på att öppna en kväll till. Och sen så har vi en arrangemangsverksamhet där företag och grupper kan boka in sig på en aktivitet i bryggeriet. Här har vi dukat upp till ett sällskap som kommer lite senare som ska ha en ölprovning, sen käka lite mat och sen gå vidare. Och sådana arrangemang har vi ett par kvällar i veckan. Vi har en galleriverksamhet som vi har hållit på med ända sedan 2006. Så har vi utställningar som finns här på väggarna, så har vi en ny utställning. Ja, nästan varje månad så kommer en ny utställning. Vi har en livaktig sektion i föreningen som håller på med whisky. Öl och whisky ligger ju nära varandra. Och är man intresserad av öl så är man i regel intresserad av whisky också. Så vi har en whisky-sektion med över 100 medlemmar som ordnar provningar 3-4 gånger i halvåret. Så att, och sen nu i juni så kommer ju fotbolls-EM, det känner du till, då kommer fotbollen som många följer och då kommer vi ha fotbollspub här och man kan sitta här och följa matcherna. Så att det händer väldigt mycket på ölkultur. Ni är väldigt mycket marknadsrelaterat och som jag upplever, ni är väldigt observanta och fångar ganska snabbt det som händer utanför. Ja, det kan nog vara en bra sammanfattning. Jag har inte tänkt på det, men du ser ju oss från ett annat perspektiv, så att det ligger mycket vad du säger. Ja. Hur många liter öl ni brygger per år? Vi brygger ungefär 150 000 liter öl per år. I bryggverket som du ser här bakom är 1000 liters kapacitet. Så en bryggning blir 1000 liter färdig öl. Så att 150 bryggdagar om året blir det 150 000 liter öl per år. Det är en lagom volym för oss.
Hur ser ut framtida mål för er? Varje verksamhet, varje företag ska utvecklas, som säkert ni också tänker på, alltså målet. Mm. Så min fråga är, hur ser ut målet för Eskilstuna ölkultur? Målet för Eskilstuna ölkultur är att etablera oss som ett av Sveriges bästa bryggerier. Vi har fantastiskt duktiga bryggare här. Vi brygger öl med jämn och hög kvalitet. Och vi vill att det ska bli känt för flera. Det är ett mål. Ett annat mål är att vi vill bli ett besöksmål. Därför att det händer mer och mer att folk kommer resande hit och tar en weekend i Eskilstuna. De bor på hotellet här borta. De besöker oss, provar öl och lyssnar på musik. Och tycker att de hade en fantastisk helg i Eskilstuna. Så att bli ett uppskattat besöksmål och bidra till Eskilstunas utveckling vad det gäller besökare utifrån. Det är ett viktigt mål för oss. Och sen tittar vi också på ett mål att etablera en import- och en exportverksamhet. Varje företag måste utvecklas. Så min fråga är, hur tänker ni om framtiden? Vad är det som är målet för din verksamhet? Ja, det är ett antal mål. Vi vill etablera oss som ett av Sveriges bästa bryggerier. Vi brygger öl med väldigt jämn och hög kvalitet och vi vill att det ska bli mer känt i Sverige att vi kan producera fantastiskt god öl. Ett annat mål är att vi ska utveckla den här pubverksamheten och ha öppet fler kvällar i veckan. Redan i höst så tittar vi på att öppna även onsdagar. Ett tredje mål är att vi vill bli ett besöksmål som utvecklar hela Eskilstuna. Redan idag så har vi grupper som kommer resande och tar en weekend i Eskilstuna, besöker oss en fredag, lördag kväll, bor på hotellet här borta, umgås här i puben och musik och trevligt sällskap och sen åker de hem och berättar för sina kompisar att de hade fantastiskt trevligt i Eskilstuna. Det där kan vi utveckla så att vi blir ett besöksmål som bidrar till hela Eskilstunas utveckling. Så vi har ett antal mål att jobba med. Ja, det låter väldigt trevligt och ambitiöst. Jag tackar så mycket att vi kunde komma hit och träffa dig. Vill du lägga till någonting eller tycker du att vi har följt allt som du vill säga? Nej, jag har väl inget speciellt att lägga till. Det var jättekul att ha dig på besök här. Mm. Sen får du själv ta ett besök när du inte jobbar och komma hit och besöka oss en kväll. Tack så mycket. Du är så välkommen. Tackar. Tack. Tack. Thank you.